Vas a que vacunar. Sí, sí, depende de nosotros. Vas a escolar. Te vas a leer, te escolar. Tienen algo positivo que vivir en el mundo. Jag tror på det. Ja, du svarar ju bara för det. Men alltså, nu blev jag så stressad. Men då har jag alltid på det. Varför ska man träna det här? Det är bra för att jag heter på... Ja, så. Gud. Nej. Det var inte heller jag skulle klara. Jag får mig. Om du sätter dig ner med benen, vi blir väl Linda. Gör det. Ner med benen och rör med Linda. Och varför gick det? Nej, på träningen. Sen får du med när ni är klara. Klara till fjärde banan och femte banan. Mm. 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 Mm.